Jag heter Majken och är född och uppvuxen i Klaxvik. Kapping motiverar mig och till att kunna bli bättre och männas. Jag har alltid av gott fokus och att jag arbetar under hars för att bli bättre och männas. Jag är glad för det, att få ta med olika och sälja till att jag kan ska. Jag kör vid vissa luncher och för mig är hoten utrustning här vid Virakonannan och Svarsmästarsalvon. Och samtidigt som vi gör allt för att vara bäst. Fortsätta. Då har vi att vänja och komma till nya kaffingar. Så jag hoppas det bästa.